har man inte varit här så måste man ju komma hit och se en föreställning här. För att se den här teatern i in action är, det är ju världsunikt. Sen är det en fantastisk akustik här. Det låter ju så bra. Och sen tycker jag att det här är, det är faktiskt en väldigt angelägen historia. Och det är en historia som är modern. Den handlar väldigt mycket om krig och krigstrauman och att komma tillbaka efter ett krig, och till skillnad från de här så kallade stora Mozart-operorna, Figaros bröllop, Così fan tutte, Don Giovanni, så är det här en renodlad operaserie. Och då är det, men den är, och den har då ett antikt motiv och det är en tragedi. Och den, jag tycker ju att det här är en, ja, men jag skulle kanske säga att det är en, egentligen är den tredje stora Mozart-operan. Det är en otrolig, en höjdarensemble. Vi har haft ett väldigt spännande arbete, ett väldigt undersökande arbete skulle jag säga. Och där vi har hållit på med det här materialet så man kan göra lite, det är så rikt, det är så mångbottnat och man kan vrida och vända på det i princip hur mycket som helst. Jag har en sån enorm respekt och beundran för den här ensemblen. Jag tycker att de är otroliga.